Och sen... Och så avslutar jag med... Everyone want to kill myself. I don't want to live anymore. Och han tittar likadant på mig. Okej. If you want to die... Die! Oj, jag känner, vad fan är det här? Liksom, jag har betalat 3000 kronor. Jag har fått tillåtelse till att ta livet av mig själv. Fan, vilken jävla skitguro. 3000 spänn. Och jag liksom hade öppnat mitt hjärta. Och så tänkte jag, men fan, jag kan inte ta livet av mig själv. Jag skulle på föräldramöte på kvällen. Jag hade bokat tvättstuga. Jag är en ansvarsfull mamma. Jag kunde inte ta livet av mig själv. Nej. Så jag